kommer från en värld långt, långt bort. Jag behöver er hjälp. När vi skulle göra en uppdatering av vårt centrala operativsystem slogs all vår teknik ut. Nu har jag färdats genom galaxer och hittat er planet. Jag behöver bli uppdaterad på teknik av er människor. Hjälp mig! Jag har redan hittat de här tre människorna. De är bra på att teknikspanna. Anton är kreativ och rolig. Mo är snabb och smart. Jasmin är nyfiken och klok. Efter filmen behöver jag hjälp från er klass. Jag har några utmaningar åt er. Jag blir tokig. Det tar en halvtimme att köpa biobiljetter. Mejla istället då. Ja, det går in på hemsidan. Nej, jag vill prata med någon. Jag har inte tid för det där. De har ju det där systemet för att du ska ha mer tid och slippa sitta i telefonkö. Snart styrs vi allt av internet och telefoner och... Ja. Ja. Va? Det heter Internet of Things. Va? Men sakernas internet. Vadå? Ja, men det är till exempel när diskmaskinen och kylskåpet och bilen har en egen internetuppkoppling. Så du menar att typ att brödrosten kommer chatta med bilen? Eller att kylen kan ha Instagram? Eller nej, att tvättmaskinen kan blogga? Nej, men bilen kan till exempel boka servicetid när det behövs. Mm. Jag vill veta mer om Internet of Things. Ja, det vill jag också. Det låter helt insane. Jag ska bara... Det är bra. Jag fixar det där till dig sen. Kom nu. Hur kommunicerar man med varandra före internet? För 100 år sedan skickade man mest brev och pratade ibland i telefon om man nu hade någon. För 50 år sedan hade telefonen blivit så pass vanlig att det blev det självklara. Och breven blev till vykort som man skickade på semestern. Idag har vi internet. Men det är ganska nytt. I mitten av 90-talet slog det igenom och allt fler började koppla upp sig. Bredbandstekniken som kom några år senare gjorde att vi kunde använda internet till nya saker. Och framförallt, det gick snabbare när man spelade eller tittade på film. Om internet gjorde så att människor kunde prata med hela världen och dela information, så är nu nästa steg att koppla ihop våra apparater. Den här trenden brukar kallas för The Internet of Things. Sakernas internet. Saker som är uppkopplade. Alla lampor hemma kan vara uppkopplade och kan tändas och släckas även om man är borta. Var är vi nu då? Vi är utanför Ericsson och tänkte fråga någon lite mer saker om The World Wide Web. Men du kan ju inte säga The World Wide Web, det låter ju som min farfar. Vi ska kolla om internet och det internet som finns. Sakernas internet. Skynda lite. Där är jag. Hej. Hej. Hejsan, hej. Hej. Hej, välkommen. Tack, Moa. Mikael, hej. Anton. Välkommen till Ericsson. Hej, Jasmin. Hej. Vad gör ni här på Ericsson? Ja, vad gör vi här på Ericsson? Ja, vi bygger en massa spännande saker som handlar om internet och mobiltelefoni och nätverk och... Massa bra saker. Massa bra saker som man använder hela tiden, varje dag. Mm. Vad arbetar du med då? Jag arbetar med Ericssons framtidsvision om hur vi ser samhället utvecklas och vad vi tror vi kommer göra i framtiden. Finns det någonting du är extra stolt över, någonting du har gjort eller arbetat med? Ja, men det är ju det här att vara med och ta fram Ericssons vision om det uppkopplade samhället och vara med att föra företaget in i framtiden. Ericsson är ett gammalt företag och ett nytt företag på sätt och vis. Vi har funnits i snart 140 år, så att när Ericsson startade så var det liksom ångmaskiner och ånglok ute på gatorna. Så att vi har varit med och sett samhället förändras förut och nu är vi på väg in i en ny tid. Det tog 100 år att koppla upp 1 miljard platser.
Och det var med de fasta telefonerna, det kände ni knappt till va? Har ni några alltså, lurar man håller med dörren? Ja precis, de fanns när ni var små. Sen tog det 25 år från det mobiltelefonen introducerades från att koppla upp så att säga 5 miljarder människor. Och då vad vi ser nu är att det kanske kommer ta mindre än 10 år att koppla upp 50 miljarder saker. Och då kan man ju fundera på vad är det för saker som ska kopplas upp på internet. Ja, men kommer alla saker kopplas upp med internet? Och då säger så här, alla saker som har nytta av att en uppkoppling kommer kopplas upp. Vi jobbar till exempel med bilar och uppkopplade bilar. Mm. Att om bilarna är uppkopplade och alla bilar är uppkopplade så kan de prata med varandra. Mm. Vilket innebär att man kör på motorvägen och man behöver bromsa in längre fram, kanske en kilometer fram. Så kan bilarna prata med varandra och du får veta att det finns hinder, det är halt eller det har hänt en olycka. Vad heter det? Trafikljusen är uppkopplade i en stad. Det är ett annat scenario vi tittar på. Tänk om alla trafikljus var uppkopplade. Då kan du ju styra det, om det är rött eller grönt. Och om ambulansen också då är uppkopplad. Då kan man säga att nu är vi på E4 vid Uppsala. Vi behöver åka till Karolinska. Då kan man liksom stänga av alla sidovägar, ge dem rött och ge ambulansen en snabb väg fram till sjukhuset så att man kan styra det där utifrån vad som händer i samhället. Hur kom du på att du ville jobba med det här? Och hur kom jag på det? Ja, det har nog varit bara en kedja av olika saker som har hänt i mitt arbetsliv. För det första så gillar jag framtidssaker. Alltså det är väldigt kul att lära sig nya saker och vara med liksom. Att det händer, att man utvecklas, man får titta på nya saker hela tiden. Och det tror jag alltid varit intresserad av. Så, då är vi framme vid studion. Hej, Moa. Hej, Fredrik. Hej, Anton. Hej, Fredrik. Hej, Jasmin. Hej, Jasmin. Fredrik. Det är bra. Nu kommer Fredrik berätta lite om de här sakerna som jag pratat om och visa lite mer vad man kan göra och vad framtiden kommer erbjuda. Ni har ett träd här. Ja, precis. Här har vi ett träd. Vi på Ericsson har ju pratat om det här med uppkopplade saker. Det är det som har diskuterats tidigare också. Och då, om man tar det här då till sitt huvud och tänker framöver. Vad kan man koppla upp i framtiden? Mm. Och hur kan det kopplas upp? Så tänkte vi, hur kan vi åskådliggöra det på ett väldigt innovativt sätt? Jo, vi kopplar upp ett träd. Och det här trädet, det är då kopplat till internet. Och det tittrar. Och det är en tjej. Det är en hon för övrigt. Ja. Så om jag helt enkelt bara kramar om trädet lite här. Hi there. Så pratar trädet med mig. Vad sa trädet? Hi there. Men du kan prova själv att krama trädet. Tycker du också? Trädkramare. Nature welcomes you. Oh, thank you. Vad kan man koppla upp mer för något? Vad man kan koppla upp mer för saker? Ja, en sak som vi har jobbat med den senaste tiden det är att koppla upp ett papper. Och vad använder man det till då? Då skulle man kunna tänka sig det här att det här pappret då, det skulle kunna vara en identitet. En unik identitet och det finns hur många som helst. Så att varje burk, varje kartong inne i en affär till exempel skulle kunna ha sin unika identitet. Och vad skulle det kunna vara bra för? Vad skulle det kunna vara bra för? Precis. Då skulle man genom att bara kunna ta i saker få reda på information om just den här lådan. Uh-huh. Eller den här burken, vad det är. Om vi tänker oss då att det här är din telefon som du håller i med ena handen. Och så går du runt då på affären. Du plockar upp till exempel en soppaburk. Okej. Okay. Då går informationen genom din kropp till din telefon som sen går ut på internet och hämtar information om just den där soppan. Du får en annan soppa som du går och tittar på i affären. Så börjar den pipa. Då får du ett larm. Då är det någonting med den här som indikerar att du kanske är allergisk mot den. Ja, det står att jag är allergisk här. Ja, det gör det. Ja. Det kan vara så att kanske att några av dina kompisar har satt att den inte är något god heller. Dåligt betyg. Så, dåligt betyg helt enkelt. Så att den där ställer vi ju tillbaka helt enkelt i hyllan. Det var inte mycket. Det här finns ju inte riktigt än på marknaden. Nej. Men någonting som finns på marknaden idag. Mm. Som vi har köpt hem hit till oss. Det är en uppkopplad basketboll. Sen vet inte jag, du har det här på stora skärmen där också då. Och titta på om du vill ha. Så nu har jag då
Nu har jag 20 sekunder på mig och det jag ska göra nu är att träna på att studsa bollen så hårt jag kan. Här gäller det att studsa hårt då. Och då säger TVn åt dig hur du ska göra eller? Ja, appen där räknar. Bollen skickar information till appen och talar om. Oh, nu ska jag studsa hårdare igen. Hårdare. 3, 2, 1. Där. Ja, det var inte så bra resultat. Kan inte jag få prova? Självklart! Kul att du frågar. Okej. Nu, kom igen, snabbare. Men nu är det, du måste ju upp lite. Men jag vill... Nu. Oj då. Alltså du behöver verkligen den här bollen, för det här går ju inte bra. Jag blir alldeles varm i alla fall. Ja, nu är det jag då. Jag ska slå dig. Okej. Nu blir jag lite nervös. Ja, jag just det. Kom igen då. Jag känner mig redan. Nej, men jag fattar. Nej. Jag blir inte jättelångt kvar, jag förlorar. Nej, det här gick jättelångt. Jag tror faktiskt att jag vinner nu och det är helt fantastiskt. 56. Nej, det var jättedåligt. 56. Ja, men du sa att jag var dålig. Ja, men jag behöver också den där appen och den där bollen, känner jag. Till lasersvärdsarenan där man rengör kablarna också. Det är så det fungerar. Jag fattar ingenting. Vad har det här med Eriksson att göra? Ja. Du tycker inte vi ska fråga någon som vet hur det här funkar? Jo, det kan vi. Snälla. Ja, kom nu. Yes. Ja, hej! Hej! Anton. Helena. Hej. Hej! Moa. Helena. Hej, Jasmin. Hej, Helena. Du är forskare här? Ja, jag är forskare. Vad gör man då? Man forskar såklart. Ja, att forska betyder i princip att man uppfinner nya saker hela tiden. Hur bestämmer man vad man ska forska om? Ja, det är en jättebra fråga. Vi monitorerar hela tiden vad som händer i världen i princip. Och sen tillsammans, vi som jobbar på forskningsavdelningen, försöker tänka ut vad är nästa viktiga sak som kommer hända i världen. Så försöker vi förutse det och försöka leta lösningar till det som kommer att vara viktigt i framtiden. Hur tror du att, vad är liksom framtiden? Vad tror du att ni kommer forska fram i framtiden om vi tänker så här 10-20 år framåt? Det är en jättesvår fråga såklart. Men det som man kan se är att det finns fler och fler uppkopplade saker i världen. De här sakerna de blir mer och mer intelligenta och de kan samarbeta på bra sätt. Så att ingenting dåligt ska hända. Ingen människa dör till exempel. Om det är uppkopplad bil, då ska bilen agera på bra sätt. Eller man vet aldrig vad som kommer i framtiden, men det finns fler och fler sådana uppkopplade saker. Så det är det jag tror på. Vad är det roligaste med ditt jobb? Ja, det är något nytt hela tiden. Man träffar nya människor, man skapar nya idéer, man skapar nya teknologier. Mm. Det är det roligaste. Mm. Vad är då tråkigast? Tråkigast är att dokumentera det man har gjort. Det är lite som i skolan, när man gör så här experiment och sånt. Det är roligast att göra experiment. Ja. Det är tråkigast att beskriva exakt vad man har gjort. Ja, jag förstår. Men det är jätteviktigt för att annars kan man inte dela med sig. Nej. Så som man har gjort. Då kan ingen ta över efter dig. Det är sant. Det. Mm. Men det som är viktigast med att bli forskare är att man är väldigt nyfiken. Man ska vara jättenyfiken och intresserad av att skapa nya saker. Sen hur länge man har pluggat spelar inte så jättestor roll, tycker jag. Så vi skulle egentligen kunna bli forskare? Ja, definitivt. Det tycker jag. Bara man har driv och skapar nya saker. Mm. Tack så jättemycket för att vi fick prata med dig. Tack. Tackar. Tack så mycket. Hej då. Orkar inte. Här. Vad är det? Biobiljetterna ligger på det där kortet.
Tack, vad snällt. Ja, internet är ju faktiskt ganska bra. Ja. Så. Ja, då vet du mer om internet och Finns. Tack. Vilka andra tekniker hjälper er i vardagen? Lös uppgiften med den stressade pappan. But they were dizzy and they didn't know.